Frölunda-podden är tillbaka i ny tappning. I år är det vår gamla spelare Anton Axelsson som har tagit över showen helt och hållet. Det är Antons gäster och Antons frågor. Säsongens första avsnitt gästas av Niklas Lasu och Jonas Esbjörs. Båda ska hyllas under stjärnmatchen den 5 oktober. Där har ni avsnittets tema. Så luta er tillbaka och njut. Det blir anekdoter om Lasse Falk, ett finskt rövhål och dagen då Jonas blev sparkad från sin drömkedja. En finsk stjärna hade ju blivit köpt. Så nu kör vi. Välkomna in i värmen. Hej och välkomna till Frölunda-podden. En omstart på denna har jag fått höra. Vad tyst det blir inne nu, vi har pratat så jävla gött här innan. Mitt namn är Anton Axelsson, jag är för detta spelare i Frölunda för de som inte har koll på det. Jag lyckades med 7 säsonger innan min kropp förstördes totalt. Men det är en annan historia. Nu är det jag som är lite moderator här, så jag ska nog inte prata så mycket hade jag tänkt. Utan med mig idag har jag... Det här ska jag ta. Två stycken killar som har gjort över 500 matcher som ska bli hyllade på lördag, den här stjärnmatchen. Den första killen är min gamla vapendragare. Min gamla center. Och en gammal vän som har ett SM-guld, 2 COL-guld och någonting mer. Junior-SM har du. Och Kärpät vann du också med i finska ligan. Nummer 31, Niklas Lasu. Välkommen hit. Tack så mycket. Och bredvid honom till vänster sitter en jag också lyckades spela med. En kille vars ben gick mer frekvent än någon annan i SHLs historia. Han har 3 SM-guld. Nej, 2 SM-guld. Och 2 finaler. Ytterligare. Fick du vara med och förlora med för andra. Den ena var jag med på. Men det var därför jag funderade så. Den ena var jag med på det här 0506. Nu från Färjestad. Nummer 22, Jonas Esbjörs. Välkommen hit. Tack snälla. Hur känns det att vara här grabbar då på den här omstarten? Lasse, vi börjar med dig som fortfarande spelar dessutom. Egentligen är ju, skulle jag ha 2 gamla spelare här idag, men det var ingen som ville komma. Så att du fick äran att bli den ena utav dem. Jag är snart gammal, men det är ändå trevligt att sitta här med Esa och dig. Ja, du är precis vid 30. Ja, precis. Så här... snart gubbe också. Nej, det är lite gubbe, han är ju ung fortfarande. Ung och lovande. Ung och lovande, ja. Och Esa, du är gammal i alla fall. Jag är gammal, jag är snart 46. Så att jag snart 46. Så kan vi kategorera stora, som stora barn har du i alla fall. Ja, jo, då kan man ju verkligen vara gammal. Men här, det som jag tänkte på det innan, det som är synonymt med er två, det är att ni har liksom, är från 2 hockeyfamiljer. Esa, berätta lite mer. Du, farsan flyttade hit. Han är ju från... Oj, han är från Säter från början. Mm. Och min mor är från Avesta. Rumpmasar, kan man ju säga. Ja, när farsan flyttade hit, tror jag, 72 om inte jag minns fel. Och, så jag är ju född, den enda i familjen som är född i Göteborg. Mm. Det kanske hörs också, jag vet inte riktigt. Jo, det hörs. Det hörs, ja. Okay. Det hörs. Men ja, farsan spelade väl 10 säsonger och min bror spelade väl 10 säsonger, tror jag. Och så lyckades jag ta mig förbi dem och spela 11, så det var lite kul. Viktigt. Ja, det var viktigt. Ja, det förstår jag. Men berätta lite, hur började du komma in i hockey? Var det ju farsan och brorsan som var liksom orsaken, eller hade du TV? Kanske inte fanns så mycket på den tiden, men... Ja, fan, jag är inte 100 år. Du född 1873, är du? Exakt. Nej, men berätta, vad var huvudorsaken att du började? Var det farsan och brorsan, eller har du liksom genetiskt funnits ett hockeyintresse, tror du? Nej, alltså, jag trodde att jag var så jävla intresserad från början. Det blev mer naturligt i och med att både farsan och brorsan spelade. Mm. Så blev det mer naturligt att jag började också. Enveten som få. Började jag åka skridskor som 2-3-åring där någon gång. Och sen, ja, och sen har det bara flytit på. Mm. Så att, och då började du i? Nej, jag var i Frölunda från början. Ja, det var det. Så att, ja, så att jag har varit med i Frölunda hela vägen upp faktiskt. Så att, det har varit en hel resa. Men fick på någon också. Ja, jag fick det jag ville. Våran producent Jonas springer ut och in här. Skulle överraska oss med något gott. Kommer in med 3 bananer. Tre bananer. Så tråkigt är det. Vi hoppades på gott och blandat och en bärs. Men det är underbart. Det är det är ju så här.
nu för tiden när Roger Rönnberg styr här, att då är det bananer och vatten. Ja, berätta mer, Isa. Du började klassiska hockeyskolan som femåring typ, eller? Klassiska hockeyskolan som, ja, någonstans där, fem år kan jag tänka mig. Mm. Och sen har jag vandrat hela vägen upp då i de olika kategorierna. Ända upp till, ja, det var J20, eller det hette ju A-juniorna då. Men som första års A-junior så spelar jag i Hanhals sen. Så att, just det, du var där ett par säsonger, ja, eller? Ja, det var där två säsonger. Som första års... Är det typ som dagens allsvenskan, eller var det... Ja, Hanhals var ju som dagens allsvenskan är. Ja. Tror jag, det var ju division 1 hette det då. Ja, just det. Så var det. Så vi var farmarlaget till Frölunda. Och Barken skickade mig dit i två år. Mm. Så att, ja, så. Men då fick du ha några profiler. Du nämnde ju Borken, och sen ser jag här att du även fick vara med två år med Lasse Falk. Jajamän. Har du inte någon härlig anekdot från den tiden? Lasse Falk, det får man ju höra lite titt som tätt. Är det någon du kan dela med oss här? Någon av alla. Någon av de här rumsrena. Ja, precis. Han är ju en riktig färgklick, det kan man ju säga. Vi kan väl dra den när vi var på Åby på något sätt. Ja, vi var med där också, så att vi runt bord efter säsongen där, och det kom fram en kompis till Pebben. Och sen han tjänade gabbar, hur är läget? Jo, det är bra. Då tittade Falken upp på han lite konstigt med sina glasögon, så kollade han så. Ja, tjena gabbar. Ja, tjena. Har du gummisulor på det eller? Ja, tänkte han, vadå? Och han kollade under fötterna och sa, ja visst, har jag studsat åt helvete då. Den kan jag hört faktiskt. Ja. Den går väl fortfarande? Den går fortfarande. Och den är 100% sann också, det är det som är sjuka. Man tror inte det, att det kan vara så. Men ja, och det han har faktiskt, jag kan berätta en till faktiskt. Som är roligt. Gärna. Ja, han kom efter vi hade gått till final, eller ja, vi var... Med Falken där, och två dagar efter så var han utanför Skandinavien. När kom Skandinavien-chefen förbi och som, tjena Falken, grattis till en bra säsong. Han vände sig om och tittade på honom och sa, dra åt helvete, en jävla ryggdunkare. Också 100% sann. Jag har inte svårt att se detta, jag har ju hört så mycket historier med tanke på att min bror var med då på den här tiden också, så han ju berättat en del, och jag försökte väl springa omklädd som är på den här tiden, men var inte så populärt av Mr. Falk. Att det var barn där nere. Barn och andra kan man ju säga. Ja, berätta vem din bror är också, först och främst. Ja, min bror är ju Dick Axelsson då. Per-Johan Axelsson, men det tror jag faktiskt de flesta har koll på. Tanken från början, det kan berätta också, var att han och jag skulle göra detta ihop lite. Jaha. Men han glömde av den grejen att han tillhör en annan förening ute i världen. Ja, just det. Ja, så att det kanske inte är sådär svinbra att han är med på detta. Kom han på. Det tror jag att du är så förvånad över. Det var faktiskt jag som kom på det och ställde frågan till att det kanske inte är så jävla bra att du är med här. Och okay, då sa han, nej, det kanske inte är. Nej, men han var nog bara låt. Ja, det är också Falkis, han kallar han för Kronblom. För att han var så jävla lat. Så det var ju så här lika som Bär GP på den tiden, var det Kronblom och Pebbe. Men var han lat då? Nej, han måtte låt. Ja, men han är inte, alltså jag kan tänka mig att när han väl tränar så tränar han hårt. Det har han väl alltid gjort. Fram till sista åren kanske, när vi spelade med en lopp, så det var inte den bästa. Men för den tiden tror jag han tränar hårt, absolut. Annars så tar man sig till NHL. Absolut, han var inte låt. Så att man kan inte säga att han går under kategorin låt direkt. Nej. Men berätta, Falktiden, tycker du att det på något sätt formade Frölunda till något annat då? Att man tog dem från att vara det här nästan lite upp och ner sen SM-finalen 80. Ja. Och så åker man ur 85, vad för mig? Upp igen 89 eller 90 eller vad det var. Och sen var man lite i allsvenskan och så här och framförallt året innan Falk kom, eller han kom väl när ni var i allsvenskan? Han kom i sista matchen, Rögle borta. Det var en viktig match som vi var tvungna att vinna för att hålla oss kvar. Mm. Då kom han ju in i tredje perioden. Det låter jättekonstigt faktiskt. Verkligen jättekonstigt. Han kom ner, han tänkte, nu har fan fått nog och stå här och kolla på läktarna. Det känns riktigt sunkigt. Så han kom ner och så körde han så till oss några välvalda. Faktiskt. En period då? Ja, en period. Så att, och sen ja, då höll vi oss kvar. Det var ju som att vi hade vunnit SM-guld och sen, men det var ju fantastiskt att vara kvar i alla fall där. Så att, ja, och sen hade han ju följande två åren då efter det. Jag kan säga så här att det har lite grann fostrat allting efter honom är ju peanuts, som man säger, rent träningsmässigt. För han var ju en jäkel på att se till att bli tränad i alla fall. Det hör man ju fortfarande från Perra i gymmet liksom. Ska vara med på den tiden, Lasse.
Ja, men det hela tiden. Ja, det är sjukt. Alltså han fick oss egentligen, jag skrattade, man såg Peter Berntsson som man tyckte liksom att han är väl ändå ganska smal när vi spelar med han. Mm. Han såg ut som ett streck efter. Nej, jag tror att han skulle kunna tälta i ett sugrör. Ja, han gick ju från 17% fett till typ 8 eller någonting. Alltså det var det sjukaste jag sett på något. Alltså det var helt sjukt. Han körde en väldigt hård träning. Många träningspass. Sen du hann ju, vad jag får se, var med ett år med Boostet också, va? Ja, stämmer bra det. Tog han liksom vid där Falken var, eller körde Boosen helt, vände han på allting? Nej, eller? Det var ju inte alls samma. Det kan jag inte säga att det var. Det var skillnad. Det var en jävla skillnad. Falken höll ju allting med järnhand. Han visste ju exakt. Man visste ju också i varje träningspass, när han började en övning, så visste man precis hur illa träningen skulle se ut. För han drog ju bara med en och två och tre och fyra gubbar och fem gubbar i uppspel och uppspelfaser och grejer. Så att det blev en väldigt, det var en jäkligt tråkigt kan man ju säga på just med Falken-grejen. Jag fick ju inte göra några egna initiativ överhuvudtaget, va? Så att det var ju lite tråkigt. Mm. 1-3-1 och... Ja, herregud, det var liksom strikt. Vi till och med på sommarträning spelade vi 1-3-1 på innebandyn. Det är också intressant faktiskt. För att, du kan tänka dig, jag som är längst fram där då. Bollen går ganska fort om man nu... Jag sprang som... Ja, du var ju ettan då längst fram där. Det gick, skulle... Ja, det gick ju inte. Det fanns ju, det var helt omöjligt. Skönt att vara back då. Ja, eller? Jo. Och så skulle ni alltid försöka, de halvorna man säger på kanterna, i trean, skulle alltid försöka stå upp innan röva. Ja, exakt. Och den andra som inte stod upp täckte hem bakåt då. Ja, så men man kan ju de där grejerna fortfarande lite grann. Ja, vi körde liknande TV-pucken nämligen, så att 2001, det var ett par år efter, vi vann ju TV-pucken. Så att, bra koncept då. Ja, och ni gick ju till final där, 96. Så, ja, att, så, var inte helt, så han tog ju oss egentligen från att vara lite osäkert gäng, om vi skulle åka ner eller vara kvar eller hit och dit, till att egentligen blev ett stabilt lag. Så han ju, gjorde ju mycket, mycket bra grejer för oss också naturligtvis. Men kan det vara därför, eller tror du att man kanske måste göra det? I ett sånt läge när du är så osäkert lag att du måste bli så strukturerat. Jag tror det. Jag tror att det var det vi behövde just då. För att det var för svajigt i många år. Så det visste han ju. Och det visste väl även Frönda när man anställde honom, tror jag. Mm. Och då blev det tydligt. Det blev väldigt tydligt. Så han har gjort väldigt mycket bra grejer för föreningen då. Ja. Kan jag tycka. För sen 94 har ju Frönda aldrig varit någon kvalserie eller allsvenskan. Nej. Nej, och liksom, jag säger det återigen. Alltså det, efter honom, man tränar väldigt hårt under hans tid. Mm. Väldigt, väldigt hårt. Ja, att, ja, kul. Sen ser jag ju här att sen stack du ut till Finland. Ja. Varför? Det känns så in i helskott med pengar där, va? Så att det var därför jag tänkte... Nej, men är det lite... Kände du att nu har du gjort det här 5, 6, 7 år ifrån där? Jag kände väl att jag behövde bryta lite. För man kommer in lite grann i ett... Det blir som ett mönster. Man vill lite bryta sig ut lite, för att till slut så hamnar man i ett fack där liksom, okej, nu får man varken göra det här, eller så får man inte spela powerplay, eller så får man inte spela boxplay, eller så får man inte göra så. Men det blir liksom, sen rullar det bara på. Jag vill ändå bryta det. Jag har inte en aning vad du pratar om. Absolut inte. Det facket har jag aldrig varit i. Nej, det var. Så att, och i och med att man var en hårt arbetande forward och inte var liksom någon sån här riktig goalgetter. Inte Patrik Kahnbäck? Nej. Nej. Det var man verkligen inte, och inte Niklas Andersson heller. Nej. Så jag stack till Finland ett år. Det var väldigt, väldigt nyttigt för mig. Dels som hockeyspelare, för man fick spela allt. Och då menar jag verkligen allt. Du fick spela 3-3, 3-4, alltså spela allt. Så mycket jag ville egentligen, stort sett. Jag tror han bredvid dig kommer säga lite samma sen också när vi ska gå in på honom. Men ja. Ja, så att det är väldigt kul. Man upplevde hockeyn på ett helt annat sätt helt plötsligt. Och det var väldigt, väldigt roligt att spela på det sättet. Och sen då HV? Sen var det tillbaka och då skulle vi, ja, då blev det HV och också ett jävla ramar ska göra det naturligtvis. Det vet jag att det var. Hur kommer det sig då? Får du säga det? Eller? Din brorsa Jocke, kom ni samma år eller? För ni var i Finland också uppe. Jajamän, så det. Jag fick ju egentligen ett bättre erbjudande i Jyväskylä. Okej. Okay. Skulle jag till egentligen, och så skulle han till S1. Men så fick jag även ett erbjudande i S1 också. Så diskuterade vi det, så det kan vi lika väl. Kör vi bägge två i S1 istället då. Mm. Så att det var inget konstigt så. I Pori heter den staden. Porin S1, Björneborg. Det var ju kanske inte metropolen kan man ju säga i Finland. Det är vi kan vara överens om. Det kan vi vara överens om faktiskt. Det ligger nästan inte borta vid Ryssland, men åt det hållet, va?
Inget ost? Nej, det är väl precis. Om man tänker Sundsvall rätt över. Jaha, okej. Det är där. Inte får vara för negativt, men det är en utav hålen. Kan man säga. Typ. Oscar. Ja. Det är ju Rauma som är... Det är den största kanske. Ja. Hålan. Och den här är väl den nummer två, kan man väl säga. Jag tyckte lite synd om bröderna nu som de spelade här förra året. Var de signade med... Ja. Lucko. Ja. Jättefin klubb så. Men det är inte mycket ställen som är öppna. Speciellt när du kommer som svensk då kanske. Nej. Det såg ju faktiskt, Oskar Ackerström var ju där ett år också. Och han sa ju när vi var där och spelade, jag tror det var CHL som vi spelade där. Och då sa han sen när vi kom dit, så han det, nu kanske detta är lite under bältet. Men det får det bli så. Det får det bli pip sen då kanske. Men hej och välkomna till Finlands rövhåt. Det är inte svårt att se att han sa det. Nej, det är faktiskt. Så att, ja, det var lite grann så. Ja. Och säger han det så tycker jag ju så. Ja, så att, visst. Det, han är ärlig. Ja, han är ärlig. Han är ju det. Ja, men HV där ja. Ja, där var du ju i tre år. Tre år i HV. Där... Också lärorikt faktiskt på många sätt. Fick också spela väldigt mycket. Jättekul. Men där var du mycket skadad också. Precis. Var egentligen en och en halv säsong skulle jag säga som jag var skadad. Jag drog av hälsenan och drog av ljumsken. Så att det var väl lite sådär... Det var inga roliga skador kan man ju vara överens om. Drog av ljumsken har jag aldrig hört det innan. Var riktigt, nej, men det var riktigt illa. Det var... Så där var borta ett tag. Och sen när han blev frisk från ljumsken så drog av hälsenan. Så att det var ju liksom... Vi visste inte man skulle chatta eller låta själv. Det var faktiskt att spela brännboll med barnen. Folk trodde jag var packad, men det var jag inte. Utan jag spelade brännboll med barnen. Och så slog jag iväg och så skulle jag springa iväg. Så small bara till i bok och det gick hälsenan. En klassisk GUBB-skada. Precis, ja. Kan man säga. Ja. Fast jag var inte så gammal. Nej, men det, men det är en sån. Vad var du? 30? Och kan vart. Ja, 28 29 30 de åren du bara. Ja, och sen då vet jag att du kom hem till Frölunda. Mm. Det var ju också någonting med det, va? Det var lite, du hade egentligen avtal med HV för mig. Nej. Du rätt med mig fel nu. Ja, då har du lite fel för att grejen är så att det var avslutningen med HV. Det var ju mitt tredje år, alltså bara tre år med HV och det gick ut. Hade väl förhandlingar med Hasse och dem redan hyfsat tidigt där. Hasse Bula i Frölunda då. Precis. Mm. Och då var det liksom, då hade jag ju ändå dragit av hälsenan. Så att jag spelade ju egentligen från jul och framåt bara. Okay. Och så kände jag att fan, det måste hända något. Jag ville därifrån också lite grann. Så var det ju lite, jag har blivit lite illa behandlad där i slutet där för med min skada och det. Och det var försäkringsfrågor och HV inte hade glömt att teckna en försäkring och hit och dit. Och de var rädda att jag skulle stämma dem och det var massa sådana konstiga grejer som hände där. Så då kom jag hem till Göteborg igen i alla fall och då fick vi till slut signat på det här avtalet med Frölunda då. Mm. Som jag var väldigt, väldigt glad för att det blev. Mm. Förstår jag. För det är samma år som det blir tillbaka där då så flyttade även Oskar Ackerström tillbaka och det var massa liksom. Så vi hade ett väldigt härligt gäng det året, 02-03. Det hade ni, man såg det från, jag var ju J18 då ifrån där, men smittade ju av sig. Det är ju så. Ja, vi hade väldigt roligt hela vägen, så det var liksom, det kändes verkligen som att det låg något stort i luften på något sätt. Och så var det ju, ni vann ju SM-guld för första gången på 38 år. Ja, det var stort. Så att det var ju jävligt stort. Ja, det var väldigt stort. Vi hade ju, kunde inte ens i våra fantasier nästan inte riktigt förstå hur stort egentligen det där var. Vi visste ju att det skulle vara stort naturligtvis, men hur stort det skulle bli, det visste vi inte riktigt. Mm. Kände ni att ni var kandidat liksom, innan säsongen drog igång? Liksom att, för det här är liksom lite för tidigt för mig att komma ihåg riktigt. Mm. Alltså, hänger du med från att vara liksom... Frölunda var väl lite favorittippade. Men var väl lite grann i det innan, tror jag. Och sen så det kändes faktiskt så från början att det här har vi ett bra gäng som skulle kunna ta det här ganska långt. Mm. Så kändes det väldigt slagkraftigt lag. Så det kändes väldigt, väldigt, väldigt bra. Gjorde det. Kom Micke hem då? Micke var hemma också. Micke var hemma. Han har varit hemma ett, två år. Niklas har också kommit hem. Ja, Kornbäck var med liksom. Ja. Alltså, det var många alltså, gamla härliga... Var Niklas med i året också? Ja, jajamän. Så att vi hade ett väldigt gott och härligt gäng. Och då Niklas Jonsson och Kallio blev under en sån. Det var ju jag som fick kicken den femman också. Kan precis, man ju det är också... så vilka var det? Var du. Så därför blir bra. Ja, den är också han fantastisk. Är den är rätt skön då, för det sitter jag och Kornbäck sitter vi liksom och fikar där innan. Och så hade vi då hört att de har köpt någon finsk stjärna då.
Och så sitter vi där och tjötar lite grann. Och så kommer Conny, man kan garva åt det nu, men då kanske inte garva riktigt. Men så kommer Conny in och sa, du Esa, jag skulle prata med dig. Och då vänder sig Conny mot mig och säger han så här, japp. Det var det. och så tittade jag på Karl och så bara, ja, nu är det jag som ryker. Det fattar jag också. Så att, ja, så blev det. Och då, sen blev ju den femman helt fantastisk. Så att det, någonstans så var jag den felande länken, den där femman. Ja, men då hamnade ju du med Jensa och Sten, va? Jajamän. Och ni gjorde ju ett av de bidragande målen i, det var ju du som gjorde det med, i match 4. Ja. Så att det blev övertid. Jo, det är sant. Det är just vid det tillfället när jag fick kicken från den här femman till det, så kände jag lite så här att fan vad gött, nu blir jag av med allt. Jag blir av med, fick ibland spela powerplay, ibland spela, alltså boxplay. Jag blev i stort sett av med det mesta just typ 2 veckor efter egentligen. Mm. Sen fick ju vi spela också naturligtvis med mer och mer. Men ja, det var en tuff tid när man får liksom gå från en femma som man har spelat ihop med ett tag. Och det här, då har den ändå gått ganska bra också, eller? Sjuka var att matchen innan tror jag hade liksom 1 mål och 2 assist. Liksom, så att det fanns ju så mycket, det fanns liksom ingen rim och ranson tyckte jag själv då naturligtvis. Man tycker alltid så att, ja men... Oh, men 19 poäng lite... på 49 matcher. Ja, alltså. Ja, det lät jättebra, men det är ändå, för mig är det väl ändå hyfsat. Ja, men det var det. Ja, det var det du ville komma. Esa, tack men nej tack. Ja, tack men nej tack. Ja. Ja. Men det där var ju några gyllene år där. Kom hem i rätt tid kan man ju säga. Det är ju 0-3 och sen 0-4 var ju semifinal, 0-5 guld igen. Vi kan komma tillbaka till året. Sen 0-6 final. Så det var ju 4 år där som var väldigt bra. Sen behöver vi inte gå in på 0-6-0-7 tycker jag. Nej, det hoppar vi över. Den var jag med och den behöver vi inte prata om. Men 0-4-0-5 lockout-året. Fantastiskt, alltså på riktigt, spela med Peter Högard och Martin Plus. En fantastiskt rolig kedja att spela i. Grymt duktiga hockeyspelare. Martin Plus var inte så länge sedan han lade på så här. Han var 2 år sedan. Ja, han utlade ganska länge. Ja. Högad, ruskigt skicklig playmaker. Mm. Jag hårt jobbande på kanten, vänsterkanten. Nej, det var en bra... Och så hade vi då Plus då i mitten och som var väldigt skicklig. Mm. Jätteroligt. Det var nog bland de roligare åren faktiskt. Just när man fick... Hur kommer det sig då? Eller liksom i det laget så är du liksom ganska bra med konkurrens. Och jättekonkurrens. Och ändå säger du att det är bland de... Ja men alltså det är kul att alltså så det hade en bra kemi. Det blev en väldigt bra kemi den. Sen den var hierarki. Kedjan. Jag var ju med och tränade väldigt mycket med det året. Hierarkin var så pass tydlig så att ni spelar ganska lika ungefär. Det blir jämnt fördelat på alla 4-5. Det blir egentligen mot slutet som proffsen steg in liksom, när de kom in och fick spela. Alltså, Conny var ju grym, han skickade ju runt Lillis. Lillis menar jag. Han skickade runt hela vägen. Alltså, vi hade så pass bra bra femmer så att alla vände den satt in kunde ju göra mål. Ja, så var det ju. Så var det faktiskt. Så att det spelade ingen roll. Så att vi fördelade ganska jämnt. Och det hade vi ju igen mot slutet av säsongen sen när slutspelet kom. Så det är ju ruskigt viktigt. Jag minns det som att egentligen första gången någon i det här laget blev bänka var semifinalerna. Ja, alltså grejen var så här... Och inte bänka på det sättet att man inte spelar någonting. Utan då snackar vi bänka sista 10 i tredje. Ja, för proffsen... Och det var jättehäftigt där när de kom in. För då någonstans så de accepterade sin roll. Att det inte spelar så mycket som de gör i sina NHL-lag, utan de gick in och köpte hela grejen. Framförallt Affe då? Och Affe, absolut. Och alla de här var liksom, jo, men jag tror alla proffs gjorde det. Och grejen var när det väl bara gällde sen i semifinalen, då spelar de ju lite mer, precis som du säger. Då spelar, fick de gärna gå in och köra lite mer. Mm. Och då verkligen visar de varför de är så duktiga som de är där borta. Mm. Det var ju det som var tungan på vågen kan man ju säga. Otroligt vilket lag alltså. Ja, det är fantastiskt. Ja, men just det här, också det året, hur roligt ni hade. Jag kan dra en liten anekdot från det året. Jag var ju 18 år och så var jag ju framförallt Pebbes brorsa. Och ni var ju väldigt många som har spelat med han innan också. Så han var ju inte direkt ny i den här omgivningen. Nej. Och jag skulle alltid, efter träning, jag bytte om fortfarande J20s omklädningsrum. Och efter träningen skulle jag gå in och lägga tvätten till Karra och Hasse. Och då hade jag alltid böter 20 spänn. Och det var ju ofta Esa som satte upp den på tavlan. Och då var det ju så att 20 kronor böter var ju alltid fjäsk. Och jag hade ju inte ens pratat med tränare Janne och Lillis på 3 månader. Men då var det ju så att då hade jag ju tydligen skjutit ett puck i krysset. Och då ansåg de att det var fjäsk. För då visade jag att jag var bra.
Och även en annan gång så åkte vi varv och så åkte jag förbi Affe och Pebbe den sista varvet. Och då blev jag nedslagen av Affe i knävecket. Men det är inte okej. Det är inte okej. Nej, det kan väl jag se idag, men då var jag ju utanför. Jag var tvungen att göra någonting för att ta mig in. Ja, nej, det och det var ju inte ens nära. Den det gjorde du också, du betalade ju dig in. Ja, exakt, det är ju värt det. Det är ju ganska bra. Det var ju inte så att Lillis och Janne var, oj, nu åker han fortare än Affe, nu ska vi ta in han. Det var ju inte direkt så. Men det var ju det du trodde, men det var inte så det blev. Nej, det blev ju inte alls så. Du var ändå snäll. Ja, jag hade 20 000 jag hade 20 000 summerat efter den säsongen och hade 3 000 kronor i lön, så att det var ju... Ja, men det är väl rätt färdig. Man, ja, det tycker jag. Det är ju liksom lite grann fjäsk får man ju någonstans. Det ska ju... Ja, men ni gjorde väl något kul med pengarna sen, eller? Ja. Jag fick inte för det här. Det kan inte avstå här, men det är, nej, det är klart att du fick. Nej. Han betalade. Det var en rolig säsong. Jag såg mycket skit jag fick till året och aldrig fått i ett lag efter. Nej, det var roligt. Ja, året efter då kanske, när jag betvingade att hämta kaffe varje dag till Jonsson och Ronny. Det får Jonsson höra. Och det fick hans bägge söner fått sota för det kanske när han kom upp. Men man gör ju inte sånt längre. Sånt gjorde man mycket. Det kändes som att man gjorde det mycket mer förr. Det sjuka var ju att alltså Erik Karlsson som är i San Jose nu. Han var ju rätt skön liksom när han kom upp. Det måste jag bara få berätta. Alltså, första matchen han kom upp och så jag hade ingen aning med den här människan var liksom en liten tanig sak som kom upp. Tänkte jag, okej, ska han backa också? Tänkte jag, ha. Jesus, han måste vara väldigt duktig liksom. Och kommer ut och har inga nerver i huvud taget. Helt liksom iskall. Alltså med allt och hur duktig som helst. Jag såg lite Niklas på bänken och sa, vem är det? Liksom, herregud, vad du kan, han är ju grym. Inga nerver alls. Och så första resan då, så flygresan. Så hängde han var ju med då. Kommer ut i planet. Han sätter sig först i bussen. Det finns ju inte. Det är så roligt va? Så när jag kommer upp, kör upp huvudet där liksom. Vi äldre, vi gick ju satt oss i bussen då. För vi har ju plockat bägar när vi var små också. Ja, alla gör det i början. Man får plocka bägar första åren. Det gör man ju. Och han satte sig först. Så vad gör du här? Liksom. Vadå? Så han fattade inte någonting. Men vad gör du här? Jag sitter i buss. Han undrar, är du dum i huvudet? Eller? Jag är ju här, jag måste sätta mig i buss. Du ska ut och packa bägar. Han hade ingen som helst koll på att han var tvungen att packa någon bag. För det var inte hans grej. Nej, det var inte hans grej. Så att, det är rätt kul. Vissa har liksom inte den... Annars faller det sig ganska naturligt. Man plockar puckar, man plockar bägar. Och man liksom hjälps åt hela vägen. Alltså... De äldre går och sätter sig i bussen först och så liksom, det är lite hierarki på det sättet. Ja, just det tror jag är nyttigt. Ja, det är lite fostran. Ja. Jag ska faktiskt tillägga någonting, för jag var med i den matchen. Det var Modo. Och då skulle vi sitter på bänken liksom, väntar ju på liksom, ska få spela lite. Men så är det någon som går sönder då, någon back. Så ska han in och spela powerplay. Men då tar ju han tavlan från Kallio. Det här tror jag kan alltså det, och så säger han liksom, ge mig pucken här och så åker du där och så åker du dit. Så tar jag upp pucken, så är du ett alternativ för mig ifall jag behöver dig. Men annars åker du bara liksom, och så här långt där borta. Och sen, vet, han bara fortsätter då. Och sen så Niklas satt ju liksom och typ kolla på han. Typ, fan gör han? Och det sjuka är ju att alla bara... Okej, okay, då gör vi så då. Han hade liksom blivit rätt kul. Alltså, på riktigt, han hade liksom från början... Man fattar ju, det här kommer bli något stort, det förstod man ju. Men att han hade sån direkt, det var rätt häftigt faktiskt. Han hade sån aura. Ja, så charmigt också. Ja, alltså, han säger ju jättekonstiga saker, men ändå blir det så jävla roligt bara för att det är han. Men han har glimten i ögat och det gör ju en jävla skillnad. Om han varit kaxig på ett annat sätt, det är en sak. Men han hade glimten i ögat och alltså man märkte liksom verkligen att han trivdes ju verkligen där. Man såg ju verkligen hur han trivdes med det också. Och det är klart att när de äldre, som du säger, Niklas tittar på honom, han tänkte så här, han njöt. Men tänka alltså, tänk att ta tavlan från Tommy Kallio och Niklas, i PP liksom. Ja, jajamän. Och håll i klubban. Yes. Det sjuka är att han levererar ju också. Han gör ju fortfarande. Liksom. Han gjorde det även från första stund. Och det är lite kul, för just den gubben träffade jag ju 8, va, eller några år senare sen. Och då gick han in i gymmet. Men satt vi i gymmet där och köttade lite grann, så sa han, Esa, här har jag aldrig bott.
Alltså det är så sjukt, men nu tränar han ju också väldigt bra. Men då, sån han har ju lite den jargongen också. Ja, ja, men han var sån megatalang, men det är liksom... Han var ju aldrig gymmet. Nej, han var. Och det är liksom fullt naturligt, va? Ja, ja, så att det, han skojar ju inte då heller egentligen. Men nu senare har han ju liksom, nu kör han ju hårt. Han men... kör ju bara biceps antagligen. Ja, ja men nu... Kusten alltså, i Kalifornien. Ja, men man på riktigt, man bara kör lite så här biceps. Vilket riktigt nöjd sen. Vilket riktigt bäng. Ja. Grymt. Nästan klar med dig, Jussa. Du fick eller blev tvingad att sluta 2008 innan slutspelet, var du spelade hela serien. Ja, det var faktiskt det är någonting som jag tycker är jävligt tråkigt och jobbigt fortfarande faktiskt, att jag inte fick spela min sista match, liksom fick vara där på isen och få avsluta min sista match, för det fick jag inte riktigt. Det var ju slutspel, det var kvarten inför kvarten och så hade vi värmning och jag skulle rycka iväg bara och så, om det var Ronny eller någonting som han hakade mig lite grann, så trampade på någon klubba samtidigt. Det var någonting som hände, jag vet inte riktigt, det var inte hans fel så, men och där gick ju gömsken fullständigt käpprätt av det och liksom jag hasade mig ut i båset och låg där och visste där och då att det var det sista jag gjorde. Ja, du kände det alltså? Ja, ja, för fan. Ja. Svinledsen, allting, det kom fram fotografer, så ta bort dem när jag liksom... Är det jag var helt... samma ljumske som HV? Nej, eller? Nej, det var andra. Ja. Det var andra ljumske. Så att det var det som var... Då visste jag där att det här var... Ja, det var nog det sista ord. Du kände det med en gång alltså? Ja, det var, för jag var ju så pass... Hur gammal jag var du? 34-35. Så att jag menar, det är ju där som någonstans... Det känner man ju själv att det här är liksom är... Det var ju då ni började droppa av det här gänget. Du och Ronny och Jonsson. Niklas var ju lite längre, men det var ju... Ja, men det, jag skulle säga man är synd, för man vill ju hålla på så länge som man kan, naturligtvis. Så är det ju, och det är ju fantastiskt yrke att kunna få hålla på med det man älskar att göra. Det är ju inte många som kan göra det på det sättet. Att det är ju ett privilegium. Nej, fin karriär, vad sa vi? 2 SM-guld och ytterligare 2 finaler. Fick testa på Finland och en annan svensk klubb och lite landskamper. Ja, det blev lite grann i alla fall. För en hårt arbetande forward så är det väl ändå hyfsat. Ja, jag har 0 landskamper så att jag var lite sämre än en hårt arbetande forward. Du var en forward. Jag var bara en forward. Jag var där. För min del måste jag tvungen att ha någon utfyllnadsspelare också. Det är... Ja, men det var det jag trodde om mig med. De kanske tar med mig till de här. Lönetaket var redan satt. Satt och... Ja, men jag tänkte ju att när de mötte Ungern där för 10 år sedan, den kan jag... Nej, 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 nej. Inte ens det. De tog med 38-årig Anders Buström istället. Det är, det är faktiskt också en rolig historia. 2007-2008 så spelade jag med Johan Bagan Andersson och Oskar Sund. Och backa var Sanne Lindström och Robin Jonsson. Vi var sån riktig brunka för att man var det. Alla blev uttagna landslaget förutom jag. Och insatte de Anders Buström bredvid dem. Och han var ju grym så. Men vi är exakt samma spelstil egentligen. Då var det verkligen så här. Landslaget kan vi släppa. Rub it in. Ja, det kan vi släppa. Det kommer inte jag med. Jag träffade faktiskt Bengt Åke för 2 veckor sedan. Jag borde tatt det med honom då, för han var coach då. Skulle tatt det? Vad hände? Var så jävla hatad alltså. Så att det... ja, nog om det. Tack Jonas för din summering av din karriär. Niklas... Lasu moderklubb Mölndal. Fast jag vill ju nästan säga Kungälv Ytterby. Ja, det är många som vill det. Det är Mölndal. Med tanke på att du är ju inte därifrån, du är inte ens född där, va? Du är född i Mölndal. Farsan flyttade till Mölndal. Ja, han flyttade innan, långt innan till mig kanske. Ja. Ja, fortsätt. När började du med hockey? Nej, men... samma lite, där kanske lite också införd. Ja, men lite liksom. Som Esa. Hela familjen har varit och uppvuxen i... hockeykretsar liksom. Så farsan spelade hockey. Alla hans bröder och mammas sida också mycket hockey. I Mölndal, Kungälv och det har varit i GK och ja, nu då är de ju tränare. Jag har varit tränare i alla klubbar i hela Göteborg typ. men nästan till. Men sen det är väl naturligt att man hänger med och kollar på matcher och tycker självklart att det är roligt från början när man får växa in i det, för det är ju faktiskt det man gör. Och jag tror jag de hade ju en liten drink i GK. Kortedala där. Jag tror det var på den lilla där. Det var nog där jag tog mina första skär, tror jag.
Var farsan tränar GK då? Eller det här kommer jag aldrig ihåg. Nej, okay. Men jag skulle säga att han var spelare. För sen så skadade han sig tyvärr då. Jag skulle säga att han var spelare. Men sen var han ju tränare. Och vi började väl i Mölndal på riktigt sen då. Parentes bara, du måste ha mött Hannes. Jo, jag tänkte säga det. Ja, jajamän, Hannes och Mölndal låg ju samma då. Det var ju liksom, vi var ju största konkurrenterna liksom, egentligen. Ja. Och det var ju liksom, men Tyra är väl känd för Tyra, ja, men, mes. Stenhård, alltså, ärligt talat. Vilken kubik, alltså. Det gick ju alltså... Ja, lite älskad eller hatad, va? Ja, jag skulle vilja dra det så att... körde han på dig så var du som ett frimärke, alltså. För det var det tyngsta jag någon gång. Han hade tjurnacke, han är ju faktiskt... Ja, han är ju en 80 och vägde, ja, vad sa han häromdagen, vägde 105 kilo. Ja, det måste han gjort, och det var en bra liksom, åkning. Och sen när han väl smiskade på honom då, var det liksom, låg ut i två fingrar mellan. Nej, han kan ju bli fullständigt galen ibland. Japp. Det har vi sett på tränarbänken. Ja, det är ju det jag känner, det är ju det jag kommer ihåg. Ja. Man hör liksom... Press, press, press! Slå sönder tavlor och sånt där. Ja, men skön inlevelse på han, måste jag säga. Men tur att jag har fått morsans kropp ändå, liksom. Så att det finns liksom något helt... Alltså, farsans kropp är inte helt för... Jag tror någonstans är ju någonting fel på han. Så jag är glad att ha fått morsans kropp. Så är lite mjuk och fin också. Ja, men pappa, din karriär är utöver den, så vi vet ju inte om du kan ju... Ja, nej. Peppa tar i trä, men du kan ju fortfarande skada den. Så att, ja, det tror vi inte. Men det tror vi inte, nej. Han är väl tränad på poäng. Men Mölndal då, ungdomslag. Ja. Fantastisk tid, när det är bra gäng där, va? Ja, men jag vill lyfta fram lite så här ungdomstiden där. Alltså, vi hade ju grymma föräldrar, vi hade två, tre spelare, eller för detta spelare, pappor då såklart, men som hade spelat hockey, och de drog ett jädra lass alltså. Vi fick många bra år där liksom, bra träning, och framförallt hade vi skitskoj liksom. Och sen därifrån så blev det ju J18 och så lite J20 innan jag kom in till Frölunda då, som U16-spelare. Mm, okay. Men man levde ju i stort sett i Åbisa. Så är det ju. Farsan tränare och jag... Farsan tränade A-laget och jag spelade och han tränade mig då. Men på den tiden hade ju Mölndal ganska... Jag vet, 86-erna var ju väldigt bra i Mölndal. Det var väl ganska många bra generationer där, eller generationer, men kullar då? Ja, men jag skulle nog säga att det var att börja med 86-erna där någonstans. Och sen... För 90-erna var, du är ju 89 då, men ja, 90-erna var väl väldigt bra? Och 90-erna var nästan bäst tror jag, om man kollar antal spelare som ändå tog sig vidare därifrån. Men jag tyckte ändå att vi hade många bra tränare och föräldrar där, helt enkelt. Det ser jag ju nu, det tänkte jag inte på då, utan då tog man ju det för givet i stort sett. Men det är otroligt viktigt. Ja, verkligen hur viktigt det är, ja, verkligen. Mm. Hur viktigt det är att ha bra tränare och bra liksom, ledare och allting där runt omkring. Det har man ju haft i många år. Ja, men alltså, det kan vara allt från hur man ska värma upp eller hur man ska göra övningar på isen. Massa år där i alla fall som var väldigt roliga, kupper och sånt. Mm. Fantastiskt kul. Men sen gick vi till Frölunda när det började vankas gymnasietider där. Och hur, jag kommer ihåg dig hyfsat väl, för jag var ju i J20 eller A-laget då när du kom dit. Och, fan, du har bra koll alltså. Ja, jag vet. Ja, alltså, jag har ju koll på ja, väldigt. Jag har ju så här koll på. Det är därför jag sitter här och ni sitter mitt emot. Ja, det var det sant. Ja. Vi har bara fokus på oss själva. Ja. Det är därför jag var så dålig, för att jag hade fokus på alla. Myself andra. Nej, men då var ju du, kan man säga, en i mängden av, eller sämre än de flesta 89-erna. Men då ska vi säga att från 89-gäng var ju Jocke Andersson, Mikael Butker, Filip Larsen, Lars Eller. Ja, Simon Hjalmarsson, just det. Ja. Så att, och då var ju du... Du var ett steg bakom dem. Ja, du var liksom som en... Och det var lite jag med när jag kom till Frans juniorer. En i mängden. En late bloomer, va? Ja,
inte riktigt. Leif Blomberg ska jag säga kanske är någon som blir barn av 23. Man jobbar 24, lite sådär i bakgrunden av alla de här fantastiskt du inte, duktiga precis, du var inte med i juniorlandslaget heller för de sista två åren kanske. Ja. Och när vad var det som hände? Alltså vad var det? Nej, jag vet inte, men jag har väl aldrig tänkt så mycket. Utan bara kört. Och till slut så bara det släppte. Jag kommer ihåg det så himla väl. Jag en sommarträning och vi skulle dra igång med J18 och sen bara nej men du låser du fel omklädningsrum. Du ska bort till J20. Mm. Jag bara, va? Okej. Okay. Då hade jag inte visste jag inte ens om att jag skulle vara med i J20 liksom samma men det samma dag. Ja, det var liksom tvärtom. Ja, men var bra. Du nej men alltså så jag har väl aldrig funderat på det riktigt utan bara kört och sen till slut så kom jag ihåg att min tränare då, Jens Gustafsson, satte mig med Lars Eller och Simon Hjalmarsson och det klickade liksom. Jag åkte runt och kämpade och vann puckar typ och så var ju Lars Eller och Jalle där. Och, du var ju mer fysisk då, var du ju? Ja, det skulle jag säga. Eller ja. Eller du tacklades ja, mer. Jag var jätteaggressiv och liksom vann puckar och sådär. Sen efter det så var det väl bara egentligen varit samma spelare hela tiden, men mer att du släppte väl lite då, kanske. Ja, för jag vet ju som jag har lite koll på dig med tanke på din pappa och dina farbröder då, som är uppvuxna i där jag kommer från, Ytterby. Så vet jag när jag var i Timrå att det hände någonting. Att man hörde att nu är det Niklas tur upp i A-laget och då blev jag lite så här, oj, någonting måste ha hänt. Ja, men alltså, vet du, jag kommer, ja, det är så många detaljer man kommer ihåg under sin karriär, men jag kom inte in på hockeygymnasiet heller först. Det var också en sån här, vi kör vidare liksom. Och sen kom in där till slut ändå. Och sen helt plötsligt så hade jag mig faktiskt första träning med dig, Issa. Oj, ja, jag ser. Kommer du ihåg det? Ja, men jajamän. Okay. Ja. Bara för att jag tror du gjorde något mål någonting och du blev så det kan inte ha gjort. Nej men jag vet du var med. Du blev så jävla nöjd och tänkte fan det här var roligt. Ja, du var med. Jag tror du var mål. Du och Gunnelid var med när jag var med. Precis. Men det var för att alla andra var på juniorlandslag tror jag. Ja, så mycket möjligt. Och så fick ni komma upp och du vet att Gunnelid körde över dig fullständigt så in i bomben. Men varför säger du så tycker jag lite tråkigt att säga varför alla andra var borta då fick han chansen. Det var ju inte alls så han klarade ju av sig. Nej, ja, men var det inte nej men det var så. Ja men var det inte så för att det var en årskull eller årskull, det var 87 eller någonting som var borta. Alltså det var någonting med att... De var i 20 då, för jag vet att jag hade gjort klart mina juniorlandslagsår. Och då vet jag att du och Gunnelid var med, att han körde över plus var helt galen. Ja, han blev helt galen. Hade det hänt mig så hade jag slagit ner den backen. Oj, hur kan han är plus galen. Han blev galen för att Gunnelid satsade så på någon på träning. Ja, han kan medan Lasse och Gunnelid garvade åt det där, för det var så de gjorde i 20. Jävlar, vad tog han sen? Men sen har vi ju... Två år där som det är lite Frölunda, det är lite Borås. Mm. Landslaget ser jag här också. Hur var det? Alltså... Det var jättenyttigt tror jag. Att, jag kommer ihåg de åren jag kom upp, då satsade jag ganska hårt också. Så det skulle inte bli mycket speltid för mig. Och i Borås så fick jag ju spela. Det var ju grymt, vi hade typ 3 kedjor då. Så de var ju tvungna att... sätta oss på isen liksom. Mm. Och vem var tränare då? Gunnar Persson. Mm. Han är ju Leksand idag. Men jättebra tid där faktiskt. För det var väl egentligen därför jag fick chansen att spela JVM också. För att jag fick spela mycket liksom. Mm. Men sen kom jag tillbaka under Fördaléns tid där som tränare. Det var väl han som tog upp mig lite. Mm. Till att börja med i alla fall. Men det är rätt viktiga år de här. Alltså ja, de här, Division 1 var ju allsvenskan typ som jag öppnade Hanas också då. Det är ju två år verkligen man kommer verkligen ihåg. För det var ju skitroliga år. Alltså, det får man ju säga. Och det var många gamla Frölunda-spelare som där. Som Lesthall, Vitehall, Jonas Andersson. Alltså det var ju mycket. Och Jörgen Palm. Och det var många som alltså, var där också samtidigt. Så det är så viktiga år och det tänker man kanske inte riktigt då. Nej, man tyckte nästan det var lite, man var lite besviken först när vi skickade dit. För att du tänkte så här, nu kommer man inte komma upp igen, nu är det färdigt liksom. Då var man besviken. Men sen när man spelade där och umgicks med det gänget som var där med Sandberg och alla de här. Alltså det var ju... Alltså Patrik Aronsson, det var ju många, alltså de flesta av dem har ju varit någonstans, alltså ifrån där innan eller efter. Men väldigt roliga år tycker jag. Amen.
fick spela mycket också liksom, och spela A-lagshockey framförallt. Ja. Ja, det är skillnad det. Ja, det är skillnad. Det kan jag ångra i min karriär, att jag inte... För jag halvade ju på i 2 år ifrån där innan jag stack till Timrå och verkligen gjorde allt för att få den istiden jag kunde. Men då stod jag ju still i min utveckling. Ja, men får man inte så mycket minuter då blir det jobbigt. Här fick man ju spela mycket, det visste man ju liksom någonstans. Aha. Att i och med att man var ju ditsatt ifrån Frölunda och då skulle man få spela för att liksom försöka ta klivet upp då till Frölundas A-lag. Det var ju därför liksom var vi från Farmalå då. Så det visste man ju om lite grann innan. Man hade ju lite fördelar med det. Egentligen då, jag menar, herregud. Men vi hade väldigt, väldigt roligt. Kan tänka mig. Väldigt roligt, ja, det hade vi. Ja. I alla fall jag. Ja, nej, men sen tyckte jag gick ganska bra i början här när jag kom upp. Det första riktiga året tyckte jag kändes väldigt bra. Är vi inne då på kanske 2010-2011? Ja. 21-22 alltså, år? Ja, men kan det vara de matcherna när jag spelade typ 15 matcher eller någonting? Ja, just det. Nej, 09-10 där gjorde du 51 matcher ifrån. Det får man ändå anse vara en riktig säsong. Ja, men sen hade jag kommer ju aldrig släppa det, men man borde släppa det. Jag hade 2-3 säsonger där jag kände bara, nej men herregud, vad gör jag egentligen typ? Ja, men du vet, man bara gör ingenting. Och liksom, vad har jag gjort på 2 år nu liksom? Ingenting. Tänker du på de 2 åren... Då när du gjorde 9 poäng, 13 poäng? Det här låter ju nästan hårt, men det här var ju under Kentas sista 2 år. Ja, precis. Det var ju de 2 åren när jag kom hem där. Ja, ja. Det var ju liksom... Jag tror man kanske funderar också liksom, vad är klubben i för stadie? Liksom. Jag tror inte att... Jag var inte bra för att jag tror att Frölunda som klubb inte var bra. Om man kollar på hur Frölunda är idag så är det ju ganska mycket lättare för yngre grabbar att spela bättre liksom. Men var det lite grann så, om jag bara får instiga, men alltså Kent, han var ju inte känd direkt för att jobba med kanske just med individerna på det sättet. Nej, som Roger Rönnberg till exempel och hela den staben som är inne idag. De jobbar ju väldigt mycket, alltså jag hade älskat det egentligen med min speltyp, om man säger då, om en tränare säger så här till mig att jag ska göra det så bra du kan bli. Liksom. Det är ju rätt härligt liksom. Men för jag hade ju haft det i 3 år med Challe Berglund i Timrå, så jag tyckte det var väldigt skönt att komma till Kenta, där Challe hade på något sätt format mig, och så lät Kenta mig vara. Ja, men det är ju skillnad kanske. Då fick jag lära mig, för då hade Challe varit den här som var ganska hård. Och strikt. Han visste ju också vad som gällde och vad som krävs. Och Kjell är också skolad, Lasse Falk. Men samtidigt så behöver man ju lite eld i baken liksom för att få ut liksom allt som en ung kille faktiskt kan få ut under de här viktiga åren som vi redan varit inne och pratat om. Och jag kände bara att nej, de 2 åren, de vill jag helst glömma. Liksom. Det var ingenting för mig. Och som Kenta då, han var ju väldigt mycket för att han har ett lag och så gör vi, så spelar vi med det laget liksom. Är du så bra så är du så bra. Spelar du i fjärde så spelar du bara fjärde liksom. Det var ingen ändring på det. Nej. Och det var ju inte jättebra för min utveckling och sen kan man ju önska att man hade lite mer liksom från sig själv då, liksom att lite mer driv. Men det är inte så jävla lätt heller. Men sen var det... För då var du ju ytterforward. Sen satte ju Kenta dig, mig och Mats upp. Det var ju Kenta som började med det som center. Jajamän. Sen såg, tror jag, Roger såg det helt enkelt. Nej, men det gjorde han, för det berättade han ju för oss när han kom sen att ni tre ska ju spela ihop. Så har ju Roger klart och tydligt till oss. Men då hände någonting under Rogers tid. För då blev det lite fart på mig och hela klubben. Kom in lite energi och sen dess så tycker jag väl att man har blivit bättre för varje år som har gått. Helt enkelt. Men alltså hela klubben var väl lite i gungning. Alltså man får ju vara ärlig och säga det. Alltså, vi hade ju några år där så vi var väldigt illa ute också rent ekonomiskt och allting sånt där. Ja. Så att det hände väl någonting med Roger när han kom in här med lite nytänk och lite yngre och jobba med individen på ett annat sätt. Och även då som ifrån akademins sida, att vi liksom, han hade en idé liksom att vi måste plocka mycket. För det hade jag ju åsikt om för lite grann, bland annat därför jag stack till Finland också. För jag tyckte att de köpte ju in så mycket andra spelare. Och tittade på sina egna. Nu gör vi ju tvärtom här. Nu tittar vi på våra egna mycket först och främst egentligen. Och plockar upp så många vi kan.
i våran egen liksom akademi, och sen tar vi till då vissa liksom topp, typ som Lash och Rashan, alltså som är toppspelare som man behöver, ja. Och som man måste göra, för det fattar man ju att det kanske inte finns i Göteborgsområdet alltid heller. Nej, liksom, att det är inte hela kakan går, finns ju inte. Nej. Det måste man ju förstå vad är det att säga, men det blir ett annat sätt att tänka också då. Det så är man ju tvungen också när man har ekonomiskt. Ja, och sen jag tror också att när du tar upp killar från egna led och sådär, de killarna kommer oftast bry sig lite mer om klubben i sig. Och, helt rätt. Och bara där har du vunnit så mycket. Och återigen då, när Roger och det gänget kom in, så blev det ju en jädra energi för hela föreningen och träningarna, och de började coacha för hur man kunde bli istället för hur man var. Så där tycker jag att jag reste mig från var riktigt dålig helt enkelt. Till det var du inte, men jag förstår det. Nej, men det kändes som att man testade inte sig själv. Jag tycker du hittar, från utifrån sett, så tycker jag du hittar din identitet här när du blev center. Ja. Då hände ju någonting, uppenbarligen. Och Roger körde på den. Ja, men sen har inte du varit ute för. Nej, jag har inte varit det, och jag hoppas att jag aldrig blir det heller, för. Nej, det slut att hålla borta från det. Ja, nej, det blir inget bra för mig. För långsamt. För man längst ner i lönen också. Det är bra när man är en bra center, det så tjänar oftast väldigt bra, och sen framförallt det då. Man ligger i mitten sen, och missar lite eller vad. Nej, men det är alltså det är smarta spelare som är centrar. Det är bara erkänna, så är det ju, alltså det krävs ju lite mer, det krävs ju lite mindre kanske att vara ute för vad då. Ja. På en kant, ja. Vad det gör och liksom i spelförståelse mycket bland annat. Ja. Jag kände mest att man kommer in i närkamper hela tiden som center. Och det, jag behövde nog det för att liksom komma in i matcher enklare. Mm. Det är svårt som forward ibland, att ibland får du ingenting att jobba på, och då är har du gått två perioder liksom. Ja, precis, men center de är mer involverade i spelet. Ja, det blir liksom en tek eller försvarszon. Eller. Men jag tänker också, vi har varit inne på en lite Roger här när han kom. Jag tror att de som lyssnar på detta kan nog tycka att det kan vara kul med lite mer konkret vad det var Roger gjorde när han kom. Esa, du var väl en syn hur det såg ut uppe på kontoret där du jobbar numera, och lade du på isen och även idag då? Han har ju helt otroliga krav. Och det kan ju vara skitsvårt att leva efter, men när man vänjer sig vid att varje dag få höga krav, så kommer du älska det. För du utvecklas hela tiden. Och Roger, han lämnade inte en millimeter åt sidan. Liksom. Det var gymmet och det var video och det var på isen och det var skott och det var. Ja, man fick aldrig vila. Och det var ju skitjobbigt i början, men nu så är det ju. Varför gnäller han inte på mig längre? Eller liksom, skiter han i mig nu, tänker man ju nästan. Ja, det är som Falkenberg säger, då har man gett upp. Ja, men du är inte bättre. Ja, då vet jag, Lasse. Du är inte bättre. Det är därför Joel också, och Carl Lidia, så mycket som han kan. Känner vi också en liten utmaning i det där, att kunna känna att han ändå någonstans får nya grejer hela tiden och kämpa efter liksom någonstans. Han har ju snart gjort, är det 1000 matcher? Ja, snart, eller? Det är väl snart i alla fall. Helt sjukt. Häftigt, och ändå är på topp. Alltså han spelar verkligen då topphockey liksom. Mycket poäng. Och liksom, men han har kört i de 1000 matcherna också. Det är inte jag säger det. Precis, han tog ju aldrig ledigt. Han är ju en tjurig jäkel, det vet vi allihop. Och det har ju alltid varit. Sen start på så här, men det är därför han ligger också, han ligger ju först i spåret, och han är ju liksom, han är ju en verkligen. Ska vi inte hylla honom för mycket, men han är ju typ bäst på det mesta. Utan att hylla för mycket. Men precis. Nej, men alltså det är sjukt egentligen att han kan vara så snabb som han är i spåret och även liksom och såna, alltså det kan man ju tycka, det borde ju. Det är sjukt att han är så snabb i spåret när han är så långsam på isen. Det var det du ville säga. Nej, det var verkligen det. Men det, vill du ta det svårt? Ja, vi kan prata om det exakt. Nej, men han hade, vi kan väl vara ärliga och säga, när Roger kom in så hade han ju lite tufft med just i och med att det var så mycket åkning och allting sånt, och åkning har ju inte varit hans. Ja, precis. Har inte varit hans kanske den starkaste sidan han har. Men han har ju förbättrat, han har ju tajmat det väldigt, väldigt bra nu, och det är ju helt sjukt egentligen, och det är det jag menar lite med hans ålder och allting sånt där. Inte för att han är jättegammal, men ändå, han är ju ändå bland de äldre i serien ändå, liksom. Så, och ändå håller på så hög klass. Ja, han har ju inte blivit långsammare de senaste 10 åren heller, utan det är ju hans
exakt, sätt att vara. Han vet precis, det är ju naturligtvis med rutin också naturligtvis. Men... Nej, men det, Joel är imponerande. Det är det. Och det är väl den killen man jagar lite liksom sådär också. Både på och utanför. Och det är ju det roligaste man kan göra på en träning, det är ju att jaga honom, alltså bokstavligt talat då. Det ju, finns ju inget roligare än att ta pucken av honom eller tackla han lite, för han blir bästa så tackla. Jävla sur. Tackla han lite och ligga på han lite och så ligg precis hack i häl på honom hela tiden. Han blir supergrinig. Ja, det blir han. Det är ju svinkul också. Det är klart att det kan jag säga, det hade en annan bit också om ett annat, om han har legat hack i häl och håller på och hacka och slå och... Det är klart man blir grinig. Ja, men han blir ju så fantastiskt roligt grinig. Ja, det blir han. Ja, det är det som var roligt att vara på. Han kan inte riktigt släppa det. Nej, han släpper det inte riktigt. Utan ska han jaga en hela träningen. Och sen är det ju extremt roligt att håna efter träningen. Det var höjdpunkten på dagen. Ja. Varje dag. För mig i alla fall. Jag hade inte så mycket annat att göra än att jaga honom. Precis, så du kände där identiteten började du hitta när Roger kom. Och man ser ju liksom i statistiken att också att någonting händer. Inte för att det är allt, men... du gör mer poäng och du får en ännu större roll i boxplay. Eller du blir bättre på det. Innan hade du varit parhäst med Mike. Jajamän. Och ni var bra i boxplay utav det. Men här på något sätt kändes det som att du... Nej, men det blir den här fullblodiga SHL-spelaren på något sätt. Det blev ju en tydlig roll för mig där. Och sen var det ju du och jag som höll på där. Mm. Sen när du försvann så var det väl jag och Rosse som tog hand där. Men sen kom vi in på det Esa sa förut också, att det kändes som att jag kunde ändå få ut mer av min hockey, och det var väl därför jag egentligen helt och hållet drog till Kärpet. Jag hade länge sagt att jag skulle vinna SM-guld innan jag drog, och det var, det var tur att vi gjorde det så jag kunde dra. Ja. Nej, men det vet du så. Ja, jag vet jättenoga med det faktiskt. Så det var ju någonting som jag verkligen är glad för att jag gjorde. Åka till Kärpet och kunna bli lite mer... Och SM-guld även där? Ja, ja. Så det var verkligen ingenting jag hade räknat med. De var sjua året innan tror jag. De brukar ju i och för sig vara ett topp 4-lag eller 5-lag. Jag tror de var topplag när du gick dit, men det kanske inte var. Nej, men de åkte ut till play-in faktiskt. Oj. Ja. Så vi fick en otrolig start från början helt enkelt första året där. Bara häftigt. Man såg efter 5 matcher att men herregud vilka ska kunna ta oss typ. Mm. Sen rullar det bara på. Men det här vet jag när vi har pratat vid när du har varit i Finland så har ju du sagt exakt det här att hur ska någon kunna rubba oss? Ja, ungefär. Vi har sånt självförtroende och vi spelar så bra. Ja, men det går till varje match och vet om att man typ kommer vinna. Ja, det är häftigt. Det, det är en otrolig känsla helt enkelt. Ja, men det var den känslan som vi hade då 0-2-0-3 och även naturligtvis när vi var 0-5 också. Det var helt sjukt egentligen. Men det är en sån härlig känsla. Man kan spela dåligt fast ändå vinner man. Ja. Och liksom, det bara flyter på. Mm. Och det liksom, det här flyter på, det är ju liksom, man kan tycka, det är lätt. Liksom. Men det är inte lätt. Och det är, om man kollar då, i alla fall, nu har jag ändå spelat några säsonger. Det är typ en säsong jag har haft den känslan att... Ja. Wow. Fick du spela mycket? Ja, då fick jag ju spela, om vi ska vara så noggranna, så var det ju andra PP i stort sett hela året och första eller boxplay då. Mm. Så det blev ju från att spela 14 minuter här så blev det 17-18. Och det är ganska stor skillnad. Det är väldigt stor skillnad. Och sen då andra året så blev det första PP till och första center. Och spela första PK, så då blev det ju väldigt mycket, nästan för mycket för att man ska kunna orka spela sitt spel. För det blir lite mellanmjölk sen också, man inte har kraften, för man får liksom hushålla med kraften, man är ju inte van med det liksom. Och så, som center. Ja, men så är man ju också sådär, man vill ju gärna åka mycket skridskor och liksom vara den spelare man alltid har varit liksom. Och det orkar man inte 20 minuter. Nej, det gör jag verkligen inte. Så det blev ju lite sådär, det här kommer kanske lite utanför den Niklas Lasse som brukar spela hockey där. Och lite mer glidmeter och för att anpassa sig då helt enkelt. Såklart. Ja. Men som sagt, sjukt roliga år i Kärpet alltså. Mm. Förutom nej, alltså, mörkret. Ja, men jag ska säga en sak, att det var nästan det största. Det var inget problem.
Vi åkte dagen innan till varje bortamatch. Okay. Det tyckte jag var jobbigt. Ja, det förstår jag. För det blir ju att... Nu är jag väl verkligen jätteglad att jag fick spela så mycket som jag gjorde. Men det var ju killar som åkte iväg i 2 dagar för att spela 2 minuter. Ja, fy, ja. Det är ju inget kul. Nej, det är ingen skoj. Men just kylan och mörkret gjorde mig ingenting. Det är ju nästan så att jag väljer det hellre än att, när det regnar underifrån här. Ja, oh, det kan man ju säga. Ja. Det är ju så det är, men som sagt, det är jävligt kul. Och tills vi är här då helt enkelt så är det sjukt roligt att se hur bra jag kan vara i år jämfört med tidigare år och hur mycket jag har lärt mig under mina år i Kärpet. Det ska bli väldigt kul att se. Förstår det. Hur var det självklart att du skulle hit? Det var inget snack egentligen om att jag, om jag skulle komma hem så skulle jag spela här liksom. Sen var du, ska du ju alltid passa in. Alltså Frölunda kan ju ha 5 centrar på kontrakt så då blir det ju svårt oavsett hur mycket båda partnern vill. Men och sen då framförallt att jag hade det jävligt bra i Kärpet. Mm. Så men nu det kändes bra för nu hade vi ju riktigt taskigt slut i Kärpet där vi torskade 7:e avgörande finalen på hemmaplan. Men jag kände mig ganska färdig liksom innan det slutspelet ändå. Så när Freddan ringde så... Ja, det var väl liksom... Ja, fan, vi kör då. Det här kommer bli bra. Frölunda är en absolut toppklubb på alla kategorier i Europa just nu. Det är... Det mesta tror jag. Ja, men på riktigt. Alltså, det är... Inte på säljavdelningen då? Nej, det är väl där de brister. Det är där vi... Men annars är det en... Nej, men det är, alltså, för en spelare så är det ju sjukt bra resor... Bo i Göteborg, förutsättningar med gym och ja, alltså, allting. Ja, alltså, ja, vi kan säga egentligen allting. Skandinavium och ja. Campus. Och, publik, alltså vi har ja. 10,5 i snitt i stort sett. Liksom, mm. det är ju sjukt häftigt om man tänker på så dåligt är det ute. Det kan man inte säga. Nej, det är ju... Nej. Så, hockeyintresset är ju stort i stan med så att det är ju jättehäftigt. Det fattar jag ju först när vi vann där 2016. Att det var så mycket folk på Götaplatsen var ju... Ja, men det är ju sjukt. Det är ju första gången för oss. Ja, det var ju det. Det var så här, är det sant? Visste jag, var ju 05 då så var man där och kollade så här. Men ja, men det var det lockout och det var NHL-spelare. Det är därför de är här. Och sen när vi vann så... Nej, men... Var det så mycket folk? Kort och gott så det finns inget bättre ställe att spela på i Europa just nu. Det är bara så. Ni ska väl ändå vara också, du och Sundström när ni kom tillbaka. Det känns lite grann som ni ska ta över efter som Joel. Liksom, någonstans är ju stommen är ju liksom viktigt för alltså, det blir ju ganska... Göteborgs andan här. Ja, men vi, om vi kollar på de killarna som har varit här. Alltså Rosse är ju sitt 7:e eller 8:e år. Jag och Sunkan skrev på för 4 år var det. Ja. Max kommer också vara här 4 år nu. Ja, det blir så. Liksom... Häftigt. Det känns ändå det som, känns att, som att... Det är stommen nu som kommer vara kvar förhoppningsvis ett bra tag. Det är jätteviktigt. Är det. Och ja. Jättehärliga människor med det. Liksom, det är ju inte minst lika viktigt. Kan jag tycka. Mm. Ja, det, vi var inne på det innan också att Joel och de som har hjälpt oss i våra karriärer har ju fått hjälp i sina karriärer också av folk som har varit med sedan innan. Så det går ju verkligen i arv allt som var Frölunda står för. Och nu, visst, nu har ju vi, nu gör ju vi en podd åt Frölunda här, men ska vi hylla dem på något sätt som ändå ska, så har ju i sån här röda tråden från Grauers till Lechthaler och till Sjöström och vi snackar sporten då. Och till Roger och till Joel och till spelarna och till materialare och hela det genomsyra föreningen på något sätt, den här röda tråden. Men så är det. Och det är ju därför folk vill stanna här i 4 år. Jag tror att det är så. Mm. För hade det inte varit så tydligt som det är så är det ju många förutsättningar som försvinner och då är det inte lika roligt att spela här. Så just nu är det väldigt bra att spela i Frölunda. Så är det bara. Jag kan tänka mig en sån kille som alltså bara känner lite grann, som Lash till exempel, kommer tillbaka hit.
han skulle säkert kunna tjäna mycket, mycket mer pengar någon annanstans. Garanterat. Naturligtvis. Så... Den killen liksom är här, han gillar stan, han gillar laget, han gillar liksom, han gillar det mesta här tror jag. Och det ser man ju, det genomsyrar på plan med att han är ju svinduktig liksom hela tiden. Och men jag tror att det där är viktigt någonstans. Och han kan ju välja vilket lag han vill i Ryssland. Exakt. Eller i Schweiz. Ja. Och få... Mer än dubbelbetalt. Liksom. Men skiter i det och kommer hit för att han tycker att det här är... Och han levererar liksom år efter år. Ja, han sitter väl antagligen inne där nu i omklädningsrummet och kollar video liksom. Ja, så jag menar, precis. Så att det är noggrannhet också naturligtvis. Han är ju glad, han är skicklig, men även noggrann. Så nu har vi kommit in lite på Frölunda idag. Hur känns det nu då? Hittills 6 matcher har gått när vi spelar in den här podden. Två förluster och 4 vinster. Jag ska vara ärlig och säga att jag har sett allt. Men jag kan även säga att jag inte var direkt orolig efter de 2 förlusterna. Det tror jag inte. Nej, men alltså, du var heller riktigt. Men nu såg jag ju en del i lördags och stabiliteten ni hade i den matchen var väldigt imponerande. Jag tycker att det vi började säsongen liksom verkligen upp och ner. Alltså. Det var... jättehöga toppar och sen var vi... Tänker du även på COL då? Och ja, men, ja, träningsmatchen. Ja, och sen, ja. Och sen blir ju självklart seriepremiären. En 5-0 i Röva efter 2 perioder. Liksom. Det... Vi har hissat flaggor och vi är fullsatt. Och... Ja, det, var... ja, det är ju det värsta liksom som kan hända. Alltså vi har 5, eller ja, jag och Sunkan kommer tillbaka. Vi har liksom 4 nyförvärv som ska göra sin första match. Och sen bara sitter man här i andra perioder och bara sjunker ner sakta men säkert. Och bara 5-0 i Röva. Kom igen gubbar, det är över än. Det är inte slut för signalen. Nej, det är det klassiska. Kan de göra 5 mål så kan vi göra 5 mål. Nej, då tänkte jag, vad gör jag? Liksom, vad sysslar jag med? Vad gör jag här? Den är tuff. Den är helt, men samtidigt nu i efterhand, det var så jävla självklart att det skulle ske. Ja, det är bara alltså, det är så upplagt. Ja, så att det ska... allt är perfekt. Det enda som kan förstöra det är en 5-0 i Röva. Ja, när det precis vänt så också. När det var ni 2 borta och ni var uppe i precis. Toppen där. Och så kommer den här... En klassisk ballongskalle. Ja, lite så. Vi tror att vi är världens bästa laget. Precis. Nej. Ja, men typ. En klassisk ballongskalle. Vi har gjort 2 okej matcher i Champions League. Och så tror vi att vi ska liksom... Ja. Leka hemma. Men den har vi nog alla varit med om. Eller på så att det är inga konstigheter så. Och man försöker och man försöker och man försöker. Och det händer ingenting. Benen är stumma. Nej, du trampar vatten. Ja, fullständigt. Ja, men det är typ som varje år. Det är säkert torsk. Säkert torsk. Nej, det får vi toppa. Men tillbaka till en fråga. Nu känns det som att vi är på banan. Vi är det laget vi vill vara liksom. Vi jobbar stenhårt med att ha sjukt mycket kvalitet på väldigt många händer. Sen säsongen är lång. Vi ska ge oss själva chansen att vara med i toppen. Vi pratade med Joel innan liksom, igår var det. Och så pratade, vad är liksom, hur känns det liksom? Vi känns starka så. Alltså vi har ork och kraft i alla fall. Liksom att man ändå är liksom på det sättet, för ibland så kan man känna att man kanske blir lite tunn i vissa ställen, men han säger ändå att ni känns ändå stabila, sa han. Det var den känslan. Ja, jag håller med. Och sen är ju säsongen den har ju precis börjat, men det är otroligt viktigt att få den här identiteten som vi håller på att skapa oss nu. Som man gör inför under varje år. Varje år, oavsett om man har spelat ifrån där i 16 år som Joel, så är det ju liksom ett nytt lag varje år och allt ska och så sätta. Det är väldigt ledare en del sista åren. Men sen ska man vara ärlig och säga förra året, vi vann ju även fast vi vann så var ju fram till jul så var vi ju, det var lite svajigt. Det var ju upp och ner och sen egentligen när vi vann Champions League, där det var ju egentligen därifrån det tog liksom riktig fart. Där hände ju någonting, som var väldigt viktigt liksom, att den var ju ruskigt viktig den vinsten. Liksom. Ja, jag hävdar ju att det guldet förra året är det mest imponerande av alla gulden. Nu är det klart 65 har jag inte en aning om. Men av de här gulden, 03 tycker jag att laget var så pass bra. 05 och 16 med. Förra året var nere på 6, 7, 8 plats. Vinner COL. Och sen bara hände någonting som jag aldrig har varit med om innan. Och kanske egentligen inte att man har det superlaget man haft de åren innan egentligen.
men ändå spelar som att man har det. Och man spelar så liksom, sjukt imponerande. Toppar formen väldigt. Ja. Liksom, och det var imponerande faktiskt. Så här, det var väldigt imponerande. Toppar formen liksom precis perfekt. Mm. För det är ju ingen lätt. Ja, man kunde ju, utifrån så kunde man ju se redan från alltså första eller andra matchen i kvartsfinalen att alltså, vilka ska jag ta från alla liksom. Det spelar ingen roll. Den känslan fick man inte så. Alltså, då visste man ju om att från alla jätteproblem mot Malmö åren innan. Men Malmö var faktiskt lite orolig den här gången. Alltså, Jag var inte riktigt det. Men, och Stefan Larsson, min kollega, han såg ju det rätt tidigt att det här kommer vinna. Mm. Så han var bensäker från början. Mm. Liksom. Det var, ja, det var imponerande. Mm. Vad häftigt. Ska vi se. Jag tror att vi gör så att vi rundar av här. Nu har ni fått berätta lite kul på lördag med att få se er på isen. För de fantastiska prestationerna ni gjort för Frölunda. Fantastiska, men några av dem. Ja, några säsonger har fått till. Tre SM-guld och två CHL-guld ihop. Ja. Och lite finaler och så här. Så att, ni plus många fler ska komma. Kanske inte ska nej, men det blir väl kul. Komma här. Känns men fast jag vet alla, så ska jag inte säga alla. Men jag hoppas att alla fans där ute tar sig dit och hyllar. Det kommer vara många bra namn på isen. Ja, det är faktiskt väldigt kul. Det känns ju ändå ganska, jag måste ändå, eftersom jag fortfarande spelar så känns det lite så här. Vilka namn det är som kommer dit. Men det måste vara konstigt också när man fortfarande spelar. Alltså, liksom för en annan känns det liksom, du har ju inte kanske lika många matcher i början som ni har nu. Men ändå, det, liksom, det måste vara konstigt fortfarande känns det att spela. Och ändå är så pass långt framme. För du har ju liksom, du bara 30. Tänk Joel. Ja, alltså, jo, han är ändå, han är ändå slut av sin karriär. Han har 20 000 matcher. Ja, hans röja kommer ju bli upphängd innan han ens har slutat. Han kommer upphängd på fyra ställen. Slottsskogsvallen och Campus, Skandinavium och... Ja, kungas isa typ. Nej, men ärligt, vilka namn som kommer. Ja, det är häftigt. Det är häftigt när man tänker på det. Och jag pratade med Kalle innan här, så sa det kom hit nu, det var roligt. Ja, men han det är skitkul också så, och Niklas och det som blir det är synd att inte Jonas är väl så att det kunde komma och han då Kornbäck som inte kunde komma heller tyvärr. Det var jättesynd för det har varit väldigt roligt att ha haft till gänget där. Ja, verkligen. Men det kommer bli en bra dag tror jag. Jag hoppas verkligen det och det kommer bli jättekul och hoppas det kommer mycket folk. Det är kul för er att få träffas också igen. Nu har ju alla nästan spelat upp under någon period. Ja, det är görroligt att snacka lite gamla minnen. Och, nej, det ska bli skitkul. Ta en liten Ramlösa och snacka gamla minnen. Exakt. Det är det bästa man kan göra. Det är det då kommer man ihåg minnen också. Sen, gå på Condeco efter matchen och ta en kaffe. Så. Jajamän. Ja, det är, en dubbel espresso. En dubbel espresso, ja precis. Nej, men just att vi rundar av här så tackar jag Niklas och Esa för att ni har tagit tid med mig. Tack Anton. Tack Anton. Ja, grymt. Det är grymt. Kul. Härligt. Gör vi. Hej då. Hej.